Hejsan, det är Johan på Communica här igen och idag tänkte jag att vi skulle ta och prata lite om LoRaWAN och se lite vad det är och hur man kan använda det och hur ni kan sälja de prylarna och bygga lite tjänster runt det. Vi ska ta och börja med att ställa oss frågan egentligen vad är LoRaWAN och vad kan jag göra med de här grejerna? Och LoRaWAN är en ultra low power teknik som ursprungligen är framtaget för sensorer. Och tanken med det här är ju då att man ska kunna ha batteridrivna sensorer. Istället för att strömmata grejerna så stoppar vi i ett litium-sokall batteri. Vilket gör att vi kan få någonstans från ett till kanske 15 års livslängd på en sån här sensor utan att vi behöver byta batterierna. Det är alltså ett litiumbatteri som är engångs som man bara byter ut. Tanken med LoRaWAN-mätningarna är egentligen att de här sensorerna ska sova, vakna, mäta, skicka sin data och så gå tillbaka till sovläge igen. Men också att man kan sätta någon liten nivå, till exempel om jag vill att den kanske ska mäta oftare än den skickar. Den kanske ska vakna en gång i kvarten och mäta och kontrollera värden. Men kanske bara skicka in mätdata en gång i timmen. Om det inte är som så att vi ligger utanför någon speciell nivå. Till exempel att det är varmare än så här, eller det är kallare än så, eller det går åt mer energi eller vad det nu kan vara för någonting. Så då håller vi ner på sändningen och håller vi ner på sändningsmängden så håller vi också ner på batteriförbrukningen men ändå försöker plocka viktiga event. LoRaWAN:en är lång räckvidd. Normalt sett så pratar man om upp till 15 kilometer i öppna landskap. Vi pratar kanske en 2 kilometer i stadsmiljö. Och vi kan dessutom använda flera basstationer eller LoRaWAN gateways, som vi kallar dem. En speciell feature med LoRaWAN:en är på sättet den talar eller kommunicerar. Den kommunicerar på en ganska smal kanal och den kommunicerar väldigt basic. Och med det menar jag att den gör det väldigt enkelt för sändande och mottagande enheter att förstå varandra även om det är en otroligt störande miljö eller om vi har nu ska ta penetrationer kanske ner i en källarrum eller något sånt där. Men det innebär också att det inte skickar så extremt mycket data per gång. Men det fina med det här är att med LoRaWAN så får vi extremt djup penetration i olika byggnader och så vidare men också lång räckvidd med en ganska låg uteffekt och framförallt då strömsnålt. LoRaWAN:en här i Sverige, ska vi säga då, sänder på ett licensfritt band 868 MHz. I andra länder eller andra regioner i världen kan det finnas andra band. Men här kör vi på 868 som är ett relativt fritt, licensfritt band och som ändå får en ganska bra range och räckvidd och prestanda. Det är ju som sagt ett band som är tillåtet att köra både inomhus och utomhus. Så det spelar ingen roll egentligen vad vi har och sätter upp prylarna. Vad är då LoRaWAN eller var är det för situationer där LoRaWAN är perfekt? Och normalt sett så brukar vi säga att en dyr kostnad att försöka ansluta mättjänster med många är ju att vi behöver el fram till prylarna normalt sett och vi behöver kablage. I LoRaWAN:en så blir ju den här perfekta situationen att ha sensorer då som inte har tillgång till nät eller elnätet. Ja, men om vi ska monitorera mängden skräp i papperskorgar runt kommunen så vill vi inte dra fram 230 volt till varje papperskorg i hela kommunen.
Men vi har också ställen där kabeldragning är antingen svår eller dyr. I många fall så är kabeldragning mycket dyrare än alla både sensorer och mätinstrumenten man behöver, och särskilt om det ska dra sig in i en fastighet mellan många olika våningsplan och så vidare, och det ska brandtätas och såna grejer. Och det kanske också saker som rör på sig, eller det går inte att dra fram sladdar överhuvudtaget och så vidare. Normalt sett brukar vi säga att LoRaWAN är optimal där det gäller mindre mängder data. Och då var ju då frågan, vad är mindre mängder? Om vi säger så här att ja, men om det gäller att vi ska mäta temperaturer eller vi ska mäta elförbrukning eller någonting, så är det ofta någonting som kanske går med några minuters intervall, och det är ganska små mängder att den skickar att ja, men det är 14,6 grader eller något sånt där. Ska jag skicka extrema mängder data, ja, då ska vi kanske titta på en annan typ av lösning. LoRaWAN är perfekt också där vi har stora ytor. Om det sen är vi pratar fastigheter eller vi pratar golfbanor eller vi pratar en utomhusmiljö i kommunen. Där det är ordentligt spritt så är det en fördel. Har vi att alla grejer vi ska mäta sitter inom 5 meter från varandra, ja, då kan vi dra kablar och då är det inte ett stort problem. Det är också perfekt med många mätpunkter, men det hör ju ihop då med kabeldragningen egentligen. Att vi sprida mätpunkter, så är det här en trevlig situation att använda LoRaWAN. Utomhus är ju ofta någonting man har problem, och det är också tillbaka på att det är med kabeldragning. Det är svårt att dra kablar utomhus och det ska skötas och så vidare. När är då LoRaWAN inte lämpligt? Och det är ju egentligen när vi har pratat kontinuerlig mätning, och då pratar vi alltså där saker som streamar mätdata liksom kanske 20-30 gånger i sekunden. Vi kanske pratar inom en industri där den här grejerna måste kontinuerligt strömma data. Om det är sekundkritiskt, det vill säga att vi förväntar oss att ett mätvärde dyker upp i portalen inom en sekund från det att den har mätts, då ska man hellre titta kanske på någon annan typ av lösning. Eller det vi kommer på väldigt stora datamängder. Det är inte heller LoRaWAN lämpat för. Men vi har också varianten där vi har väldigt energikrävande sensorer. Då är det ju åtminstone som sagt att vi behöver en sensor eller en klientenhet som är strömmatad. Är det batterimatade sensorer, så är det ju som så att ska de vakna och behöva liksom en watt för att tända upp en göra en mätning, så kommer vi snart bränna ut batteriet. Men som sagt, det går att använda om man använder sensorer och mätenheter som är anslutna till elnätet, men batteridrivna grejerna är inga jätteenergikrävande sensorer. Om vi tittar på några vanliga användningsråden för LoRaWAN, och nu ska vi inte säga att det här är de enda grejerna, utan då ska vi bara ta några exempel så ni vet ungefär vad vi pratar om. En vanligt scenario är typ luftmiljön på kontor, men också skolor och gym till exempel. Odling, om det sen är golfbanor eller om det är jordbruk eller om det är inomhus, spelar egentligen ingen större roll, men saker som inte behöver mätas med sekundintervall, men ändå man vill monitorera grejerna för att få optimal skörd. Men det kan också gälla typ mathantering, det kanske är, kan vara kylkedjor, pasteurisering, men det kan också vara bara att vi mäter att inte de här stånden kanske på ICA får för höga temperaturer och maten inte blir lämplig. Och det är någonting som ska förvaras kallt exempelvis. Fastighetsautomation är någonting som sakta ökar. Det har man ju nästan alltid klassiskt byggt kabeldraget.
Men intresset ökar ju framförallt för att mäta saker i lokalerna och kanske återkoppla det till AC-anläggningar eller luftvärmeanläggningar till exempel, för att hålla ner resurserna och priserna naturligtvis. Också energibesparingar, någonting som sakta går uppåt hela tiden är energipriserna, oavsett om det gäller vatten eller värme. Men försöka mäta de här grejerna och kontrollera om det är någonting man kan göra för att hålla ner det här. Och det är också någonting som man gör på vissa ställen. Man har ju klassiskt sett dragit mycket kabel och det är kostsamt. Vi ser industrin öka, eller vi ser LoRaWAN öka i industrin. Men det gäller ju på rätt ställen. Det vill säga där vi mäter saker, säg med någon typ av intervall, inte mäter alltså på sekunden allting. Men även industrin har ju mycket behov. Jag menar, det kan vara som så att vi mäter elförbrukningar ur maskiner. Vi kanske mäter temperaturer eller vad det kan vara för någonting. Om vi då tittar, vad innehåller LoRaWAN eller vad krävs det för någonting för att vi ska kunna köra LoRaWAN? Och normalt sett så börjar man i fallet med gateways. Och gateway eller gateways, för det kan alltså vara multipla gateways. Gateway är ju ungefär som en accesspunkt eller en mobil basstation. Det är alltså en enhet som du ansluter till nätverket på ena sidan och som sedan kommunicerar ut. Och i LoRaWAN så kan du egentligen ha hur många gateways du vill. Om du har stora områden så sätter du multipla gateways för att kunna täcka de här områdena. Och så samarbetar de. Vi har sedan våra sensorer och controllers. Och sensorerna i det här fallet, det kan ju vara en sån här luftsensor som mäter koldioxider och temperaturer och så vidare. Och det kan vara någon typ av controller i andra änden som LoRaWAN beslutar att når du den här temperaturen så ska du starta den här fläkten, eller når du den här koldioxidhalten så ska du sätta igång fläkten i konferensrummet, eller är det ingen på plats just nu så ska vi sänka temperaturen i lokalerna genom att styra elementen via en termostat exempelvis. Vi har också normalt sett en cloud eller systemserver. Och det här är egentligen de grundläggande delarna, det vill säga vår frontend, det vi ser, vilket vanligtvis är en webbaserad lösning. De presenterar och som kanske då också talar om vad som ska hända när det når vissa nivåer eller värden. Och så har vi gatewayen då som har som uppgift att kommunicera mellan det här cloud-systemet och de enheter som finns ute hos kunderna. Om vi tittar in lite på LoRaWAN gateways. Vi har valt att jobba med Milesight delvis för att de har en hel del gateways och en del sensorer och controllers. Men framförallt för de har tagit fram ett helhetskoncept där man väldigt, väldigt enkelt, det vill säga inom en halvtimme till en timme första gången du öppnar såna här grejer, så kan du vara igång och köra ett komplett LoRaWAN system. Det vill säga att alla sensorer, alla gateways och cloud-sensorerna eller cloud-tjänsterna funkar med varandra i princip bara genom att man skannar QR-koden på baksidan av kontrollen, man skannar QR-koden på sensorn och grejerna synkas automatiskt upp till ditt konto i cloud-tjänsten. Och det är det första. Vi har haft lite LoRaWAN grejer tidigare, men då har det varit väldigt mycket teknisk kunskap för att få igång grejerna. Det här är, om man kan hålla sig inom det här ekosystemet, så är det otroligt enkelt att komma igång med. Man erbjuder idag fyra olika grundläggande gateways. Man har lilla UG63. UG63 är en inomhusaccesspunkt eller gateway som normalt sett matas via en Ethernet-kabel via PoE som man
hakar i undertaket eller sätter någonstans lokalen där man vill få täckning, kanske ett utrymme som är väldigt svårtillgängligt från kanske någon utomhus LoRaWAN. Vi har UG65 som är Indoor Industrial. UG65, man är IP65-klassad, så den är ju sort och vattentät, men det är ju ingenting man kan doppa i vatten. En del kör de här inomhus, en del kör de tillsammans med yttre antenner om man vill sätta någonting utomhus. Vi har en specifik outdoor-accesspunkt som heter UG67, som då är IP67-klassad, som man mer eller mindre kan doppa i vatten eller under vatten. Den är då tänkt att sätta kanske upp i en mast eller på ett tak eller någonstans för att täcka ett stort område. Och den är ju då komplett med antenner. Vi har även en solcellsdriven som heter SG50. Som då också monteras utomhus och som har kombination av uppladdningsbara batterier och solcell. Som är tänkt att då placeras där vi inte har någonting annat tillgängligt. Och vi pratade om att tidigare att det är ungefär 15 km räckvidd och det här är optimala förhållandet utomhus. Det vill säga att vi kanske sätter en LoRaWAN gateway i något masterrör en bit upp och vi kanske har en säg, golfbana eller något sånt där. Då kan vi få ungefär 15 km räckvidd från en gateway. Varje gateway kan hantera upp till 2000 noder. Det här kommer naturligtvis variera med hur långt borta de är, vad vi sätter för sändningskapacitet i dem, hur ofta de hämtar och lämnar data och så vidare. Men tumme, pekfinger upp till 2000 devices per gateway. En del av de här kommer ju bara med LAN och vissa av dem har då LAN och Wi-Fi. Och pratar vi till exempel UG65 och UG67 så har vi 4G som tillval. I solcellsdrivna så ingår normalt 4G eftersom det kanske inte finns någonting annat där ute. Men som sagt, jag menar, tar vi UG65 eller UG67 så kan vi egentligen välja. Jag menar, vi kan sätta upp att använd Wi-Fi i första hand eller använd LAN i första hand. Men använd 4G om du inte har täckning på de grejerna exempelvis. Det finns inbyggd VPN-tunnling om man nu skulle vilja tunnla grejer mot cloudportaler och att det inte går öppet över nätet. De flesta av de här kommer med PoE eller AC-matning beroende på vad man nu vill, hur man vill köra dem. Men om du har en UG65 med 4G så kanske du vill mata den via AC-adaptern istället för mata den via PoE till exempel. Om vi då tittar på LoRaWAN portaler och alltså cloud-system. Milesites egna cloud-system är fritt för upp till 10 devices som man kan labba helt gratis. Och 10 devices kan i fallet vara det är gateways och noder, alltså sensorenheter. En sensorenhet eller nod kan innehålla många mätpunkter. Om vi till exempel tittar på en sån här som mäter luftinformation till exempel så kan du mäta 10 olika saker. Men det är då en device så att säga. Fördelen med LoRaWANs med Milesites portal är ju det, som sagt, att allting är förkonfigurerat. Men man kan naturligtvis använda andra portaler om vi nu säger att du vill bygga någon mer kompetent lösning som klarar väldigt stora mängder enheter eller vill bygga in med sensorer från kanske 10 olika tillverkare. Då kan man till exempel välja The Things Network. Den är väldigt poppis ute bland kunderna. Man kan också gå på Chirpstack
som är en open source server. Stora fördelar med ChirpStack är då att du går att köra den on-prem så att du inte behöver ha någonting i molnet överhuvudtaget. Man kan naturligtvis gå mot Amazon Web Services, IoT Core för LoRaWAN till exempel. Jag vet inte om det finns några fria, det finns det säkert, men jag hittade ingenting själv om den, om man kan få någonting att köra helt fritt för ett visst antal. Men även Azure har ju någonting de kallar IoT Edge, som också då är en betaltjänst från dem. Misstänker att det går att få ett visst antal grejer gratis och för test om inte annat därifrån också. Vi har även en Node-RED server inbyggd i gatewaysen. Och Node-RED är ju ett visuellt drag-and-drop programmeringsverktyg. Och då kan vi egentligen ha en lösning som inte kräver någon server externt eller inte ens någon server internt, utan vi bygger egentligen lösningar i ett webbinterface i gatewayen. Här är egentligen bara intressant i ganska små installationer och där vi framförallt inte vill skicka datan offsite någonstans. Fördelen sagt med att välja Milesites egna portal är ju det att det är plug and play för alla produkter. Och det innebär egentligen att alla gateways och noder, alltså sensorerna, har en streckkod eller en 2D-streckkod på sig. Man har då en app i mobilen som man har knutit till sitt konto som man har startat och hos Milesite, och scannar man de här devicerna med mobilen så kommer den automatiskt lägga till de devicerna i cloudportalen. Och det innebär också att den konfigurerar gatewayerna. När de blir kopplade till portalen så blir de konfade och får alla inställningar de behöver via portalen. Men också att alla noder eller sensorer blir automatiskt konfigurerade. Det vill säga cloud-tjänsten kommer berätta för alla gateways vilka noder som tillhör i dess nätverk. Så att vi behöver egentligen inte göra några som helst manuella inställningar överhuvudtaget om vi kör Milesite-portalen. Det är egentligen bara tuta och köra. Och som jag sa, första gången man startar en sån här så räknar med någon timme att sätta upp en gateway och sätta upp portalen och börja använda och börja bygga ditt webbinterface via drag and drop. Väljer man istället till exempel The Things Network, den kräver ju att du sätter upp lite mer konfiguration, men alla de här grejerna finns dokumenterat både i The Things Network men också från Milesite på hur kopplar jag en gateway till The Things Network och så vidare. Det intressanta är också här att de flesta Milesite-sensorer jag hittat som de har finns redan i The Things Network. Så man behöver inte konfigurera upp The Things Network för de här och berätta om hur alla sensorer fungerar och vad det är för mätpunkter de har. Utan som sagt, det mesta finns redan där. Tittar vi då in på till exempel Node-RED, bara för att ni ska få reda på vad det är för någonting, så är det sagt ett grafiskt drag and drop programmeringsverktyg. Och det innebär egentligen att vi ganska enkelt kan säga att ja, men hämta LoRa input, koppla en sensor. Vad ska hända med den här sensor AM304? Jo, jag vill dekoda den, få ut information. Kanske baserat på informationen presenterar den här i ett webbinterface, eller om temperaturen går över en viss grad så drar ner på värmen från elementen till exempel. Så det är en superbasic sätt att bygga automation egentligen utan att behöva skriva en enda rad med kod. Och det fina i det här fallet också att sensorerna finns här i Node-RED i gatewayen, så att det är egentligen bara drag and droppa grejerna in här och konfigurera upp dem. Sen kan man då välja en lite enklare, det blir inga superavancerade rapportsidor, men för mindre installationer kan det vara väldigt intressant.
Om vi då tittar till exempel på vad kan vi göra i sig inom luftmiljö och varför skulle man vilja göra någonting inom luftmiljö? Vanligtvis så pratar vi om enkla grejer som typ det kanske är kontor, men det kanske också är skolor, det kan vara gym, det kan vara inom vård och omsorg till exempel, kanske butiker. Och en av de viktigaste grejerna att mäta är oftast koldioxid. Tittar vi till exempel i kontor, alltså säg konferensrum, men vi pratar också säg skolor och gym, så är det ofta koldioxiden som är problemet. När man blir trött och sitter i någon konferensanläggning så är det förmodligen för att koldioxidhalten har gått upp. Man har svårt att koncentrera sig över en viss nivå och därmed så blir det ett problem. Och har vi ett typ av mätning så kan vi få en indikation på om det här är ett problem och i sådana fall om vi behöver kanske koppla till det till styrningen av ventilation exempelvis om grejerna drar iväg. Men det är ju samma sak, när man pratar vid gym, då man, går man in i gymmen eller går in i de här gruppträningssalarna så är det ju ganska snabbt att blir det för mycket folk och koldioxidhalten stiger för högt, så ja, då är det svårt att koncentrera sig och man presterar mycket sämre. Men det kan ju också vara saker som gäller då temperaturer, till exempel om det nu vi vill titta på hur temperaturen förhåller sig till den värme eller kyla vi skickar in. Men det är också saker som luftfuktighet som spelar in i det här. Man kan mäta, en del av sensorerna kan mäta organiska lösningsmedel, eller mängden av organiska lösningsmedel i luften. Partikelhalter, om vi nu pratar om saker som är utsatta för smuts, eller säg avgaser och liknande. En del av sensorerna mäter formaldehyd till exempel, kanske är intressant i vissa miljöer att få fram informationen. Ozon som också påverkar oss väldigt negativt, luftrören och så vidare. Det är lite beroende på vilken miljö vi är i som sagt och vad som är viktigt. En del av de här kombinerade sensorerna har även ljussensor så att de mäter om det kommer ljus utifrån eller om det är ljus som kommer från lysrör, LED-lampor och så vidare för att se och jämföra det hur det hänger ihop kanske med temperatur och så vidare. En del av dem har också en rörelsesensor som då kan snabbt detektera om det rör sig folk här inne i lokalen så vi vet om vi kanske behöver köra ventilationen eller vi behöver köra tända lampor eller vad det kan vara för någonting. Vissa av de här luftmiljösensorerna har en e-ink-skärm. Och e-ink är ju till skillnad från de här LCD och så vidare gjort för att kunna klara många, många år på batteri. Så att de här skärmarna uppdaterar ju sig då efter mätningarna. Och de drar ju bara ström under själva uppdateringen, så uppdaterar man kanske någon gång i timmen vad som händer eller en gång i kvarten så drar det ingen speciell ström att göra och förändra de här skärmarna. LoRaWAN kommer starkt inom energistyrning och som vi sa tidigare, det har ju funnits eller finns fortfarande en hel del grejer om vi pratar säg luftkonditioneringssystem eller system för luftinmatning eller luftrening i ställena, men de är ofta kontrollerade bara i det här fläktrummet med kabel. Men här kommer ju möjligheten att kombinera det med sensorer runt om i lokalerna för att se hur det här påverkar användarna. Det vill säga om vi matar in den här luftvärmen eller den här kylan, hur ser det verkligen ut i lokalerna i verkligheten? Behöver vi trimma grejerna och så vidare? Energistyrningen kan ju också röra sig om till exempel inte bara liksom kyla och värme utan det kan ju vara sådana saker som ljus och sådana här grejer. Men och då med blir det ju då också att man tittar på det här dels från egna kontor men det kan ju vara konferensrum, gym, vård och omsorg här också, offentliga lokaler, museum och så vidare. Till hela fastigheter där fastighetsägaren vill hålla koll på allt som händer för att se hur det påverkar deras behov och planering och så vidare.
Många grejer körs, du vet, till exempel rörelsesensorer, det vill säga man sätter upp en rörelsesensor i lokalen och därifrån så vet man ju om det behövs kyla eller värme, och det vill säga om de ska vara extra hög just under den perioden. Är det inga som rör sig i det här rummet eller den här lokalen så kanske man kan dra ner på kylan och värmen till exempel under en period. Ljussensorer, finns det någonting som kommer in, är lampor på eller inte? Men man har också funktioner som till exempel personräknare som man sätter upp över en dörr eller en gateway någonstans som mäter och räknar hur många som går in och ut från den här lokalen. Om till exempel på museum, om du säger att det ska inte vara mer än 30 personer in i det här rummet på en gång, så kan den larma dig om den tycker att det är mer än 30 personer. Så räknaren tittar egentligen på hur många klivit in och hur många gått ut och så bedömer det därifrån hur många som är inne i den här lokalen. Men det kan också vara till exempel beläggningsgradsräknare om vi har stora kontorsutrymmen med bord. Då har man en pytteliten sensor som sitter under bordet som bara detekterar om det sitter någon vid det här bordet så man vet ungefär hur många är på plats i den här lokalen och hur många bord är tillgängliga på det här våningsplanet till exempel. Det verkar också vara saker som de pratar om, smarta termostater som man bara kopplar på elementen eller att man kopplar in de här till att de får styra de här ventilationssystemet eller åtminstone presentera för ventilationssystemet hur det borde styras till exempel. Man kan prata energimätare till exempel om vi pratar fjärrvärme. Det kan finnas färdiga energimätare från tredje part som talar om hur många kilowatt vi förbrukar i fjärrvärme just nu. Men det kan också vara där man mäter med någon befintlig mileside-produkt, till exempel värme in, värme ut och sen kopplar en flödesmätare som ger puls och indikerar på hur många kubikmeter som har passerat och därifrån kan man då ganska enkelt beräkna hur mycket värme man förbrukar eller köper in då från till exempel fjärrvärmenätet för att kunna planera saker eller titta på hur värmen går in eller ut i olika ställen i ett hus till exempel eller en lokal. Vilka rum drar mest värme från el eller från värmesystemet till exempel. Men vi kan prata om elmätare för att kontrollera hur mycket som förbrukas eller vi kan styra lampor och så vidare beroende på om det nu är, säg, vistas ingen i konferensrummet så kanske vi automatiskt släcker, men om det kliver in någon där så tänder vi grejerna. Och är det kanske mer än fem personer så startar vi luftkonditioneringen eller ventilation eller vad det kan vara för någonting. Vi pratade pulsräknare till exempel. Jag menar, MileSight har en del färdiga mätare som mäter pulser då från elmätare eller från vattenmätare om man nu vill räkna sådana saker. Vill man köpa externa vattenmätare med inbyggd LoRaWAN kan man göra det, men då får man också bygga en lösning i ett större system och konfigurera allting själv. Det finns till exempel saker som monitorerar vattenläckage, antingen genom att man lägger en liten, ska man kalla det, ett snöre någonstans på golvet eller en platta någonstans som kontrollerar eller att man lindar en speciell sensor runt rör om man är osäker på de här grejerna för att detektera potentiellt vattenläckage. Någonting som är populärt inom energistyrningen är ju Modbus-gatewayen där man kopplar in sig till befintliga Modbus-system. Det vill säga det som redan förmodligen idag sitter uppe i ventilationsrummen i publika fastigheter. Så kan man egentligen koppla in sig därifrån och hämta mätdata och skicka den till LoRaWAN direkt genom att tappa den Modbus-datan och se vad fläktarna just nu står i eller vad det är för in- och utluftstemperaturer eller något sånt där. Om det är någonting man redan har byggt ihop. Det finns också möjlighet att ha lösa e-ink-displayer. En display som man i princip kan styra från LoRaWAN som kan presentera olika saker. Om det sedan är
mängden tillgängliga bord eller skrivbord på våningsplan, eller om det gäller vem som har bokat konferenslokalen eller vad det kan vara för någonting. Så de går att köra, och de här är då vitt, svart eller rött kan man köra på de här e-ink-displayerna. Och de där kan ju hålla sig många, många om år på ett vanligt batteri. Lite beroende på naturligtvis hur ofta man uppdaterar de här. Kommer vi in sen till exempel på odling, om vi tar det som ett exempel på vad som finns. Och då pratar man ju egentligen om växthus, jordbruk, golfbanor, alltså inomhus och eller utomhus. Det normala man mäter med de här grejerna, framförallt inomhus, är framförallt temperaturer för att se om det här är någonting som är för varmt eller för kallt, som vi måste dra igång några fläktar eller kylning eller vad det kan vara för någonting. Men man mäter också vanligtvis saker som luftfuktighet, man mäter jorden, framförallt i växthus, för att ta reda på vad fukthalten är i jorden, om det behövs få mer vatten eller inte. Man mäter temperaturerna i jorden, man mäter elektrisk ledningsförmåga i jorden för att ta reda på hur det ser ut. Jag vet inte exakt vad den elektriska ledningsförmågan har för indikation, tänkte jag säga, men för en yrkesodlare så vet de ofta vad det behövs tillföra eller ta bort någonting. Man använder ofta ljussensorer, framförallt när det till exempel då är naturligt ljus utifrån också, så vill man veta om hur mycket man behöver dra på med konstljus till exempel. Man mäter koldioxid här inne, och då är det ju tvärt emot mot människor att växterna gärna vill ha koldioxid i större mängder för att kunna växa bra. Men man kan också koppla det här till bevattningscontrollers, alltså en solenoid valve, vilket innebär att vi kan koppla in, det vill säga att vår portal kan besluta om vi har passerat typ att det är för lite fukthalt i jorden och nu behöver vi slå på en bevattningsdel i den här delen av växthuset eller golfbanan eller någonting. Så kan vi låta det styras ifrån portalen via inställningar över om den är mer än så eller mindre än så utför det här. Men det kan ju också vara sådana saker som att vi vill mäta till exempel hur mycket vatten det förbrukas ute i de här vattningsdelarna. Vanligtvis så har man en vattenmätare med pulsutgång och kopplar den till Milesize LoRaWAN sensorer, men det kan också vara en tredjeparts vattenmätare med inbyggd LoRaWAN som sagt. Vattentryck i rören för att ta reda på om det, inte vill åka ut för höga tryck i rören, men det kanske också är så att vi har, säg, några rör som är matade från en tank och vi vill veta att ungefär vilka tryck vi har här, och därigenom kan bedöma hur länge det ska stå öppet och så vidare. Vi kanske har någon damm som vi hämtar vatten ifrån, och då vill vi veta vattendjupet, det vill säga hur mycket finns det att ta av den här dammen. Och då jobbar man ofta med en dränkbar sensor som man slänger ner på botten av dammen som mäter vattendjupet. Eller att vi har en nivåsensor, vi kan också mäta dammen med nivåsensor som kör ultraljud, men kanske är mer vanligt att man använder nivåsensorn som säger en tank. Vi kanske har en gödseltank eller vi har någonting som vi vill hålla koll på hur mycket den innehåller. Och vi kan också kombinera det här med väderstationer. Antingen väderstationer som är matade via en solcell med batterier, eller om vi nu har väderstationer som bara är matade med AC. Som sitter där ute som ger oss information om, jag menar, regn, om vi nu har en golfbana eller vi har någonting, ett jordbruk ute, så kanske det är bra att få information om hur det ser ut och vad behöver vi ta hänsyn till exempel. Smart city är någonting som man kanske inte själv tänker på så mycket, men det har börjat dra en hel del idag.
Om du tittar till exempel på sophanteringen idag, de här soptunnorna med en liten solcell på toppen som är autokomprimerad till exempel, har ofta LoRaWAN i sig som rapporterar hem och berättar om den behöver tömmas. Så att vi slipper åka ut och kolla alla soptunnor, utan de får egentligen bara en lista över vilka som behöver tömmas idag, så kan man åka runt med bilen och tömma just de soptunnor som närmar sig fullt. Parkeringsplatser. Jag bor på Kungsholmen inne i Stockholm och där har de monterat ut små sensorer som är nu limmade i backen, som mäter om det står en bil ovanför den här parkeringsplatsen eller inte. Så att de kan presentera det här i en app. Vart finns det lediga P-platser i Stockholm? Tittar vi till exempel på parkeringsgaragen, går vi till exempel säg, till Mall of Scandinavia eller de här stora nybyggda eller hyggligt nybyggda anläggningarna, så kontrollerar de, visar ju var finns det parkeringsplatser lediga här inne, så man slipper åka runt på olika våningsplan. De har haft en ultraljudssensor som sitter ovanför varje parkeringsplats som mäter om det finns en bil där eller inte. Det kan vara typ GPS-tracking om vi nu också har saker som rör sig i staden som vi vill veta var de är någonstans. Så att till exempel, jag för mig att om man hyr en sån här Voi, en elskoter, så brukar de köra LoRaWAN för att kommunicera och GPS-tracka grejerna. Vanligtvis så är GPS-trackingen, alltså kommunicerar via satellit men kommunicerar tillbaka var den är någonstans då, då eller datan har fått in via LoRaWAN. Så att vi pratar om den här soptunnorna till exempel. Normalt sett så mäter de ju nivå, men ibland så mäter ofta de här sensorerna tilt. Och vad man menar med tilt är att säga att om någon öppnar locket på en soptunna eller något sånt där, så indikerar den på att locket står öppet. Det är inte längre i originalnivån. Men det kan också vara andra saker, till exempel som inte då är kanske redan uppkopplat idag. Vi kan vara, säg, brunnar där man kontrollerar nivån i brunnen. Det kanske inte är en brunn som kanske har en pump, men den i alla fall kan vara ett problem att den här brunnen, om det blir stopp någonstans i den här dagvattenbrunnen, så åker nivån uppåt. Och då vill man veta om det här är ett potentiellt problem under olika delar, så att man måste skicka ut en spolbil för att rensa brunnar. Eller om någon har lyft på brunnslocket så går tiltsensorn igång och indikerar att någon lyfter på locket till exempel. Tankar av olika slag, vattennivåer är också någonting som dyker upp i Smart Cityn. Kontrollera hur det ser ut på olika ställen, rapportera hem. Livsmedelshanteringen är ofta då butik eller produktion. Det mesta runt livsmedel handlar ju om temperaturer. Att det når en viss grad av värme för att det ska inte byggas bakterier eller komma, eller att det inte når en viss grad, det vill säga ska vara under en viss nivå, till exempel i kyldiskar och så vidare. Men det kan också vara saker som titta på kylkedja och så vidare, vissa saker som åker i bilar och loggas. Till exempel att du har någonting levereras med en lastbil mellan två orter och vi måste påvisa att de här har hållit sin temperatur till exempel. De flesta av de här gateway, nästan alla milesites sensorer har inbyggd loggning. Det vill säga att de loggar till internminne och kan de inte skicka upp grejerna så fortsätter de bara logga. När den kommer in i LoRaWAN-täckning så kommer den sedan att ladda upp sin mätdata igen. Och vill man manuellt hämta ut grejer så kan man egentligen gå till vilken av de här sensorerna som helst, eller de här noderna med en mobiltelefon med deras applikation och manuellt hämta ut mätdata om det skulle behövas för speciella grejer, om det nu är valt att det ska loggas och man har lösenorden till exempel. Men det kan som sagt,
som sagt, vissa livsmedelshantering så kan det ju vara som så att, jag menar, gör vi säg någon mjölk eller vad det kan vara, så kanske den ska måste pasteuriseras. Vi måste ha indikation på att det har nått en viss temperatur till exempel innan man kan stoppa grejerna, eller man vill mäta tankmängder, tryck och så vidare inom livsmedelshanteringen för att se vad man kommer åt för någonting. Men i vissa fall även koldioxid och såna här andra saker som kan påverka livsmedelshanteringen. Jag menar, koldioxid till exempel om du jobbar med säg läskedrycker och så vidare. Jag menar, koldioxid, om det läcker ut koldioxid, kan ju egentligen bli ett rum som du inte kan andas i. Jag menar, om du säger en restaurang eller en pub eller någonting som har tunnor med öl, så matar man ofta med koldioxid, och läcker i koldioxid kan det bli livsfarligt att gå in här om det är över en viss nivå till exempel. Vad finns då utanför LoRaWAN? Det vill säga, kan man ju, om LoRaWAN nu inte är optimal, vad ska jag titta på för någonting annat? Det finns NB-IoT och det står för Narrowband IoT och bygger egentligen på mobilnätet. Det vill säga, man använder vanliga SIM-kort. NB-IoT är ju då lämpligt egentligen där vi kan säga har enstaka prylar som kanske ska röra sig över stora områden. Säg att vi har en GPS-tracker i en båt, det kanske NB-IoT är lämpligt, för vi kommer inte ha LoRaWAN tillgängligt överallt den åker. Det kanske är en soptunna som står ensam, eller det kanske är en återvinningscontainer som står på ställen där vi inte ens har planer på att bygga något LoRaWAN-nät till exempel. Det finns också med grejer som man kanske kopplar till LAN eller Wi-Fi. Det vill säga att om vi ändå har LAN och Wi-Fi i närheten och vi inte har något problem att dra liksom typ av kabel eller strömmatning, ja, då kan vi mäta grejerna via LAN Wi-Fi istället. Och framförallt om vi nu pratar om att vi ska ha betydligt mer mätningar mer ofta. Kommer man in i industrin så är det ju ofta att man är inne på det man kallar Modbus. Det vill säga RS422 och 485 kopplat mellan enheter som streamar data i princip på millisekundnivå mellan varandra. En produktionsanläggning där saker och ting ska påverkas, vad som händer kanske en meter längre bort på ett transportband eller något sånt där. Då ska det gå fort. Och då bygger man på sådana produkter. Vi har några av de här produkterna upplagda i lager. Vi har deras Hardware Group eller HV Group som de kallas. De är jättepoppis vad gäller just Ethernet och Wi-Fi-mätningar. De har ett gäng varianter med även med inbyggd LTE-router-funktion om man nu vill ha det. Fördelarna med de här grejerna är ju egentligen, som sagt, de är hyggligt billiga och kräver inga gateways och kräver egentligen inga portaler heller, men även Hardware Group har portaler. De har både en gratisportal för de som ska få enheter, och de har betalportaler för de som vill ha många och mer avancerade funktioner. Någonting vi har sålt en hel del av vad gäller Hardware Group, så är det framförallt serverrumsmonitorering, där man mäter alltså temperaturer och man mäter vattenläckage och man mäter flöden, luftflöden och så vidare, för att få ett larm tidigt innan det börjar bli ett problem. För att när servrarna börjar rapportera att det blir för varmt eller att de stannar eller får minnesfel eller något sånt där, då är det ju lite sent. De här grejerna är ju tänkt att de rapporterar ganska tidigt att oops, någonting har hänt med, det kommer ingen flöde längre bakifrån respektive server. Du behöver förmodligen titta över fläktsystemet till exempel. Tittar vi på Advantech som är vår andra leverantör, de är ju egentligen då specialiserade på industriell automation. Man är ju, Advantech är taiwaneser och de säljer extremt mycket till Kina för alla produktionsanläggningar som finns där nere. Mycket här uppe i Europa så handlar det mycket om NB-IoT och kanske Ethernet och Wi-Fi-prylar. Men tittar vi just i ren industriautomation så är det ju Modbus
och kanske få oss att känna igen den här ljusblå Adam-enheten som är väldigt, väldigt vanlig inom industrin till exempel, som är en av deras otroliga storsäljare. Men det är ju grejer som egentligen ta en fundering lite på när ni söker och hojta till och kontakta oss om ni vill få reda på vad man kan göra, vad som erbjuds och så vidare, så får vi se vad vi kan titta ut för spännande, intressanta grejer för er del om ni har kunder som efterfrågar det här. Och vi tittar lite på övriga exempel av LoRaWAN produkter. Det finns som sagt, Milesight har otroligt mycket färdiga prylar. Så jag är beredd på att säga att det mesta ni kommer på kan ni lösa med LoRaWAN. Även om de kanske inte har exakt den vattenmätaren eller den elmätaren, så kan man så här koppla in grejerna vid kanske en controller eller en pulssensor eller någon annan typ av sensor som är färdig. Men det finns funktioner till exempel som accelerometer eller tiltsensorer för till exempel om du ska titta på en bom till exempel på en parkeringshus, om den är öppen, nere. Du vill titta på om en dörr står öppen eller stängd eller vilken vinkel den har, så mäter den egentligen hur den har förändrats, eller några luckor eller lock eller något sånt där. Vi pratar om läckagesensorer av olika slag för att kunna styra om det finns vattenläckage eller vad kan det vara för någonting. Det kan finnas magnetkontakter för dörrar eller något sånt där för att titta vad som om det är någonting som har öppnats eller stängs och när de öppnades och så vidare. Det finns speciella produkter för AC-styrning där man kombinerar sig AC och luftmiljö med mätare som är LoRaWAN och som då pratar direkt med AC-anläggningen utan att gå via en gateway om man inte vill göra det. Det finns speciella lösningar för konferensrum där man då styr ljuset, belysningar, fläktar via kanske sån här tryckknappar. Då har man en e-ink-display som presenterar vad knapparna gör för någonting. Och sen kan man själv bedöma om de här grejerna ska passera via en LoRaWAN gateway eller om man ska ha Milesights direkt LoRaWAN där enheter pratar direkt med varandra. Men så vi pratar magnetkontakter, vi pratar till exempel personräknare. Och personräknarna användes egentligen av en kamera för att se hur folk rör sig. Men då presenterar kameran aldrig bilder, utan det är bara en sensorchip egentligen som tittar på hur folk går in och ut till exempel från de här rummen och presenterar då hur många som är beräknas vara i det här rummet till exempel, eller en viss yta eller något sånt där. Så att jag hoppas att det här gav en liten inblick i vad man kan göra, och som sagt, ni får jättegärna höra av er med lite frågeställningar om det är någonting ni skulle veta, hur man kan använda grejerna och vad som skulle fungera bäst och så vidare. Annars får jag tacka för mig och så hoppas jag att det var någonting som var användbart. Tack och hej!